Volvo återkallar 59 000 bilar och 24 000 av dem finns i Sverige. Med oss via telefon har vi just nu Expressens David Jakobsson från Allt om bilar. David, varför återkallar man de här bilarna? Det har varit problem med de femcylindriga dieselmotorerna. Det finns massa ägare som har vittnat om att bilarna plötsligt stängs av. Och sen så startar de om igen. Och det här är många som har upplevt som rätt obehagligt. Hur länge har Volvo varit medvetna om det här problemet? Det vet jag inte. Jag har försökt att fråga dem, men de har varit medvetna om det här en tid. Men det tar ju alltid tag för en biltillverkare att komma fram till vad problemet handlar om. Så de har samlat på sig rapporter från Volvo-ägare och innan de kunde liksom slå fast att det är det här det handlar om. Hur allvarligt skulle du säga att det här felet är? Det har inte, vad man vet, hänt någon olycka på grund av det här ännu. Men jag tycker ändå att det är ganska allvarligt, för att det skulle kunna hända saker. Jag pratade till exempel med en av våra läsare för ett par dagar sedan som berättade om att hans bil hade dött för honom mitt i en rondell. Och då var det nära att han blev påkörd av en timmerbil som låg bakom honom. Så det hade kunnat hända ganska otäcka saker. Så det är klart att det är allvarligt. Hur vanligt är det att bilar återkallas i den här omfattningen? Ja, det är inte alls ovanligt. De flesta biltillverkare tvingas med jämna mellanrum återkalla bilar. Och det kan ju bero på allvarliga saker och det kan bero på mindre allvarliga saker. Så det är inte så ovanligt. Hur kommer själva återkallandet gå till i praktiken? Alltså det brukar ju vara så här att alla ägarna kontaktas via brev, och då får de en uppmaning att boka en tid hos en auktoriserad verkstad. Och det är vad som sker här också. Volvo har, jag tror här i fredags, redan börjat skicka ut brev till Volvo-ägare. Det finns också uppgifter om att ett hundratal av de bilar som nu återkallas är polisbilar. Vad tänker du om det? Alltså jag kan ju tänka så här, att det är väldigt viktigt att en polisbil funkar som den ska, för att de körs ofta ganska hårt. Man kan tänka sig att i en skarp situation på halt underlag, när plötsligt bilen förlorar drivningen under någon sekund eller förlorar servostyrningen under en sekund, och så där, då skulle det kunna bli ganska allvarligt. Så att, Volvo valde nu att kommunicera med polisen först, och det kan jag på något sätt tycka är ganska vettigt. Hur orolig ska man då vara om man är ägare till en av de bilarna som kommer att återkallas? Jag vet inte om man ska vara så där väldigt orolig, för det har ju som sagt inte skett någon olycka som man kan härleda till det här. Men jag tycker att man verkligen ska lyssna på den här kallelsen och ta sig till en verkstad och få bilen fixad. Tack så mycket, David Jakobsson, för att du var med oss här i Expressen TV.